chip och hikes. Nu ska jag visa om man gör en selfie-rulle. Och till det behöver man en sax och inkrummet en toalettpappersrulle. Det här är en kanongrej. En grej som man måste ha om det är så att man vill ha bra gruppbilder hemma, va? När det har varit barndop eller bröllop eller när man vill vara med själv plus alla som är uppställda. Man tror knappt att det är sant att det är så himla enkelt. Man gör ett litet snitt och här gäller det att inte göra det för stort, va? Utan man får kolla lite grann på hur tjockleken är på telefonen. Det är lite viktigt, alltså. Kolla det. Det är inte mycket, va? Det är inte en centimeter en gång. Sen gör man snittna så att de ska fastna där. Går ner en bit som man tycker är lagom, viker ut. Och titta, där är den klar. Ett stativ eller en tripod eller vad man nu kallar, va? Sen ställer man ner den och så sätter man telefonen i. Och då är det dags för själva fotograferingen. Nu har jag ställt in självutlösaren. Nu är jag ensam, men man kan vara många. Och nu väntar vi då. Vi har 5, 4... Alla ska se glada ut! 2, 1... Ja! Vilket lyckat kort! Fantastiskt! Kan man vara belåten. Nu var jag ensam, som sagt. Men tänk när man har hela familjen med och så ska alla... Då har jag ett... Säg... Cheese. Chip, nu är Tikes som räddar er om ni blir brända av solen. Och till det behöver ni ett blad och den här aloe vera kaktusen. Ni behöver lite vatten och en mixer. Då är det så att den ska skalas, den här liksom, va. Jag använder en potatisskalare. Ni ser att det är liksom en väldigt speciell del under den här. Den är som, jag ska säga, som gelé. Ungefär gör som när man filear. Och sen så skär jag bitar då. Och så lägger jag den här bitarna. De vill gå sin egen väg ner i mixern. Och så ska jag ge lite vatten då. Så där ungefär. Så startar man mixern. Ja. Och så tar man bara vanlig sån här som man har i kylskåpet. Eller frysen. Tillverkar med små tärningar här med aloe vera. Jag ställer in den i frysen. Så tar jag ut den. Som jag ställde ut för en timme sedan. Aloe vera verkar vara en sån här mirakelväxt. Den är bra för magen. Den är bra mot insektsbett. Och som vi ska prova på nu då, va, det är om man har blivit bränd utav solen. Då kan man ha det här och då är det ju både effekten utav isen och aloe veran som är tillsammans. Jätteskönt. Skulle det vara nästoppen. Tänk att kunna ligga här och badda sig själv på det här viset. Känna kylan och så aloe verans läkande egenskaper. Helt underbart. Vi ses snart i nya hikes. Hej då! Klarblå himmel, det är alltså dags att gå till stranden. Chip, välkomna! Det här ska bli någonting som kan lura ficktjuvar. Allt man behöver är sådana här förpackningar av solkräm i. De här ligger ju slängda på stranden, men nu ska den prepareras. Jag tar en kniv och så skär jag den här så att jag får av överdelen. Så får jag en öppning i den. Som är stor så jag kan sätta på locket fortfarande, men öppningen är stor och kan stoppa i vad som helst. Men ni vet att det alltid är lite kräm kvar. Och därför lägger jag ner dem nu för att tvätta ur dem ordentligt. De måste ju vara absolut rena så man kan förvara vad som helst i dem. Där. Så. Där, rena och fina. Och nu. Ja, kan man stoppa i pengar, nycklar och naturligtvis sedlar. Sen trycker man på locket och så ligger det på stranden och
då kanske man kan gå och bada tillsammans med den som man är på stranden med och slipper att sitta och vakta. Så det här, det är verkligen ett trick. Det är enkelt. Ni har materialet. Det är bara företagsamhet som saknas. Lycka till! Hopplöst det här. Chip, nu ska jag visa hur man gör såna här sneakers vita och fina igen med hjälp av tandkräm och tandborste. Kan ni borsta tänderna så kan ni göra era sneakers vita och fina igen. Man tar en gammal tandborste som man har och sen sätter man igång och putsar och polerar. Det är förbluffande vilken effekt det har. Jag måste säga att det är ett underbart tips. Att borsta tänderna, det har man ju lärt ända sedan barndomen, så det har man ju rätt så bra på. Men inte visste jag att jag skulle få så nytta av den hela mina skor. Det här vill jag se på. Ja, tycker det ser ganska bra ut faktiskt. Då är den här. Jag gissar att även ni är imponerande, bara jämför, kolla. Ja, luktar faktiskt gott också. Ja, inte inuti skorna, det är precis som vanligt. Ett bra tips, någonting att använda. Och det var allt för detta. Chip och hike. Chip och hikes. Har du någon gång stått med en sån här skitig kastrull framför dig, och kanske fastbränd, ska jag visa dig hur man enkelt gör ren den. Det du behöver förutom den kastrullen då, det är 10 centiliter kola och så en spis förstås. Nu ska du få se, det här är ett makalöst hike. Jag tar det här kolan, den innehåller ju kol- och fosforsyra. Och det är det som ska ha effekt här nere på det som finns i kastrullen och har fastnat. Häller i det, så tar jag in spisen, sätter på kastrullen. Jag rör runt och kolan, den ska ju inte koka för då försvinner ju det som är viktigast att ha kvar. Men den gör sitt arbete, så om man kommer fram till den punkten när man ska se resultatet. Häller ut all vätska, tar jag en svamp och tar det sista så det ska bli torrt och fint. Och sen håller jag upp den. Alltså koka kola i kastrullen så är grejen fixad. Den är ren och fin igen. Chip! Chip och välkomna! Nu ett favorit-hikes för mig. Det här klarar att hålla drycken kyld hela dagen. Ni behöver ett par plastflaskor, något slag. Ni behöver lite vatten och en frys förstås. Häller man i lite lagom så är det en tredjedel brukar vara, och kanske lite mer. Och där, man ska kunna lägga dem på sidan så här, så ska de inte komma ut så det rinner ut. Tricket är att lär man sig så småningom. Jag ska nämligen i frysen förvandla det här till is. Ta med mig dem, lägger dem i frysen. Och för en timme sedan la jag i dem här i frysen, de är redan klara. Nedre delen, de ligger stilla, går inte att rulla dem för de ligger still. Det är nämligen så att en tredjedel här är is. Jag fyller på vatten så att de blir fulla. Att jag inte häller is ända upp i öppningen här, det begrepp ni själva, va? Då kan man inte dricka. Då är det en istapp i vägen som man ska vänta på. Nu kan jag börja dricka redan från början. Jag kan dricka hela dagen. Den här isen smälter ju sakta av. Och själv älskar jag att ha det här med mig när jag är ute på sjön. För då lägger jag flaskorna i kylsvinnet på båten. Ett underbart och enkelt hikes.
sätt igång och prova det. Även om det är mitt i vintern eller mitt i sommaren. Sätt igång och prova det som ni kan. Därför det behöver ni varenda gång ni ska ut på utflykt. Hej då. Meloner, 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 miljoner, meloner. Chip på er! Har ni sett så härliga meloner? Nu ska jag visa hur man förhandlar en melon till plockmat. Allt ni behöver är melonen och en kniv. Vi börjar helt enkelt med att dela den i två lika stora delar. Så där. Så skär jag den på den här leden. Så där. Sen så vänder jag den. Så skär jag den på den här leden. Så. Ni kan ju faktiskt tänka er att ni kan dekorera den så att när ni tar fram den så ser den ut som en sköldpadda. Vänta bara på att huvudet ska komma ut. Och så här kan du alltså förvandla en melon till plockmat. En grej som kan förvandla ditt liv. Du stoppar bara ner fingern här och så tar upp din bit. Kyld och god. Jag kan slippa hålla på med en sked och gräva ur eller skära ur. Kolla alltid efter hikes. De förändrar alltid ett liv till det bättre. Hej då! Chip och hikes. Nu ska jag visa hur ni kan göra era tändstickor vattentäta som genom ett trollslag med hjälp av nagellack. Och för att göra det så behöver ni tändstickor, ni behöver nagellack och en hårfön för att påskynda förloppet lite grann. Varför ska man ha dem vattentäta då, tändstickorna? Ja, har du varit ute och åkt skidor och så ska du göra en brasa och så har det kommit lite snö i fickan och då vet du att tändstickor som är våta, de funkar inte. Det är bara så. Du kan hålla på hur mycket som helst. Men det här, det gör att du i framtiden alltid är säker och kan briljera lite grann. Och det ni gör helt enkelt är att doppa tändstickorna i nagellack. De här tändstickorna, de ska nu torkas. Och det gör jag med hjälp av den här hårfönen. Det skyndar ju på förloppet. Så fort ni ser att nagellacken börjar torka, då är de klara. Då kan ni göra testet. Stoppa dem i vatten, ta upp dem, skaka av vattnet och så tar ni på plånet. Titta nu! Tjusigt va? Är det fejkat? Nej, det brinner. Jag tar ett ljus och tänder det bara för att ni ska vara övertygade. Och när trickerna funkar, då blir den väldigt förtjust va? Ni kan liksom brassa lite inför era kompisar då. Kolla. Vad sägs? Är det en ljus idé? Chip och hikes. Chip och hikes. Såna här skor. Det är inte kul. Förstörda utav salt och skit liksom va. Nu ska jag visa ett tips som gör att ni kan hålla skorna rena året runt. Det ni behöver. Ja, det är ju de smutsiga skorna förstås. Sen behöver ni vatten, vinäger och skokräm. Vatten och vinäger, det är själva mirakelmedlet. Och där blandar ni ungefär 50-50. Ska vi säga att det var 5 centiliter eller? Ta 5 centiliter här också. Så. Tar jag en trasa. Doppar i. Så tar jag den här skon då. Häng på nu. Kolla noga. Får jag bort det här. Jag torkar dem riktigt torra också med. Men nu är det ju så att det här suger lite grann ur fettet i skinnet va. Så nu måste ni få lite ny energi. Och då kommer skokrämen in i bilden. Och då lägger jag på ordentligt. Själv brukar jag använda mina gamla tandborstar till det här va. Då kommer man ner i kanterna så här där skinnet är skarvat liksom va. Och sen kommer ju då det momentet när man ska öppna den här glansiga ytan va.
tar jag en trasa och sen så bara torkar av dem lite grann. Men idag får glansen sluta där. Det här är ett toppentips. Blanka skor ger intryck. Chip och hikes. Chip på er. Nu ska jag visa hur man skalar ett ägg på under en sekund. Och till det behövs det ju ingenting annat än kokta ägg. Man bör preparera lite grann. Man ska se att den tjockare delen får man knacka upp lite grann så här och skala. Så att det finns en del där själva ägget kan ta sig ut. Man får ta ett varv runt så här och så lätta lite på det här och där. Sen så öppnar man ett litet hål i den andra änden bara. Och sen, är ni med nu då? Nu blir det ett rekordförsök. Oj, där kommer. Det tog lite längre än en sekund. Jag får göra ett nytt. Jag har något som är preparerat här. Är ni med? Jag försöker igen. Nej, det var verkligen svårt. Jag tror att skålet var för dåligt. Nu kommer rekordförsöket. Och tänk på alla ni som spelar blåsinstrument. Själv jag trumpetar att ni har chansen att slå det här rekordet. Är ni med? Oj! Det kom så fort så jag hamnade på golvet nästan. Men jag fick det här. Under en sekund. Toppen! Nu kan jag bara säga att sätt igång, koka ägg. Öppna dem med den tjockare delen. Gör ett lite tålare än den andra. Och så tävla mot varann. Under en sekund. Hej då! Chip och hikes. Idag ska jag visa er ett citrontrix. Som jag har lärt mig och som är helt revolutionerande. Det enda ni behöver för att göra det är citroner och en potatissticka. Förr när jag använde citroner i matlagningen. Då var det på det konventionella sättet att jag skar skivor eller klippte hål här liksom på den. Och så började jag pressa ut citronen. Och så la jag in det som blev kvar av citronen i kylskåpet. Ja, den tror jag att den ska få nytta av en dag därpå eller så. Men efter en vecka slänger man den stenhård och börjat mögla i kanten. Helt förbrukad. Nej, det finns ett mycket, mycket bättre sätt. Och för att göra det så måste ni lära er att gossa med citronen. Verkligen tyck om den. Va? Och sen rulla den lite grann på bordet så här. Om man trycker på riktigt så här. Man ser. Nu. Brister en del celler i citronen så här och han blir mjuk och god. Och sen sätter man en potatissticka och gör ett hål här. Försök få det så centrerat som möjligt, det har ni nytta av. Och så rör ni runt lite grann så här in i citronen. Och sen plötsligt då, ska vi se. Om ni nu behöver saft så trycker ni bara på att titta här. Vad säger ni? Jag kan ju dricka det varje dag med samma citron. Jag tar fram den. Han ligger där skyddad. Ingenting händer. Och så tar jag de där dropparna som jag behöver. Motsvarande en skiva ungefär. Och sen ligger han där och rinner till. Kanon. Chip. Chip och välkommen. Idag ska vi fixa blödande Halloween-ljus. Och till det behöver man vanligt vitt blockljus och ett riktigt rött ljus. Och sen så använder man sig av att det här röda ljuset då värms upp så att det börjar att droppa stearin. Så där börjar komma lite grann. Det ser läckert ut. Det ser spännande ut. Och man kan ju säga samtidigt aj om man är liten. Mamma, jag skar mig, kolla. Ingen fara, säger hon. Det är Halloween-ljuset. Det är blödande Halloween-ljuset. Försöker att få det här så det ser ut som att bloden rinner på ljuset och
När det värms upp sen när det här ljuset är tänt så kommer det verkligen att rinna ner efter kanten också. Det här blev väl läskigt och fint. Ska ju tända det också och sätta det fort på blodet igen. Kommer det att strömma så småningom. Och gillar ni det här så finns det fler hikes på nätet. Hej då! Chippo Hikes. Nu ska jag visa ett sätt som ni snabbt och enkelt kan skala era färskpotatisar på. Det ni behöver det är en skruvdragare, en obegagnad toalettborste och en hink med färskpotatis. Jag ska börja med den här toalettborsten. Den måste kapas lite grann. Tänker det går att bryta det. Så. Och sen är han fortfarande lite grann för tjock. Då tar man sin kniv. När man har en vass kniv, då gäller det inte bara att tälja. Det gäller att samtidigt akta fingrarna. Ska du tro att det gör att han är klar. Nu gick den in. Sen tar jag lite vatten. Häller på potatisen. Så tar jag borsten. Lägg märke till att jag har en skruvdragare som går på batteri. Man ska ju inte ha en sladd inkopplad i väggen när man kör i vatten. Ja, så där. Börjar se lovande ut. Jag sköljer lite, det är lite jordiga åt vattnet. Så här, va? Titta. Härligt, så här ska den verkligen se ut. Va? Nu är det bara att lägga den i kastrullen och koka den. Underbart, vilket tips, Chip. Chip på er. Nu är tags som visar hur man undviker den stora tårfällan. Där behöver du bara lök, tuggummi och en kniv. Det är ju så att när man skär lök, då brukar det rinna i ögonen. Men äter man tuggummi samtidigt, då klarar man sig. Det är ett väldigt tuggande. Det är hela att man koncentrerar sig även på själva skärandet så inte man bara tänker på tuggandet. Normalt sett så skulle jag nu att ögonen som rann. Än så länge har inte hänt någonting. Nu ska jag chansa på att ta upp det rätt mot. Kolla mina ögon. Inte en droppe. Helt fantastiskt. Men jag lovar att jag slutar inte att tugga. Det är en sån där typisk grej som man snor på nätet som man har så mycket nytta av. Ett riktigt bra hikes. Hej då. Chippo Hikes. Tillhör ni dem som liksom jag skär sig lite då och då? Då ska ni få det ultimata tipset nu på hur man gör så att ni aldrig mer skär er. Det ni behöver det är en napp. Ett litet medlemskort eller hotellnyckel, en tång och en limpistol. Då börjar jag med den lilla nappen. Den här godisgrejen som sitter på här. Den bryter jag bort. Sen tar jag tången och så klipper jag av den där lilla tappen. Sen tar jag det här kortet, tar limpistolen. Snåla inte på limmet. Här gäller det att det sitter fast när det blir dramatik. Medan det ligger där nu och torkar. Lägga undan de här grejerna. Och så tar jag in det jag ska skära. Tar jag min lilla konstruktion. Sätter den på pekfingern. Så att jag kan hålla i frukten jag ska skära. Och sen. Och känner jag mig som sån här ni vet. Man ser på tv ibland så här alltså att. Nu kanske. De blir lite tjocka ibland liksom. Men vad snabb jag blev. Chip och Hikes.